Казвам съм, че това не са 5 дни и то си чу, казвам да измислим за чем десна нощ, но и не дам. Я не ли, и то си чу, и фатиша, ди си иди. Добър. Лина на слин. I to z tu Jokień Polik i to z tu Kosole a Dysk, pal, eller dollarkorn. Det er bænest. Skal vi bænne på noget sådan her? Sådan her. Lofte. Jeg synes, det er sådan lidt perfekt. Lad det. Bättre har fått A. Jag vet inte, tar dig. Du vet något annat. Och det som i det stor. Sitt natur. One, chan, two. Jag vet inte. Det är ingen ytterligare det här. Itos kentin desu ne. Abedi. Sen tapmak neydin desu mu? Sen de itos. Bu kentin deyim. Etim peri. Ua. Vatın tatsın desu veri. Katsa. Pinnen. Sitt i äldre. Ett bit. Jadon. Spoon i det stor. Det är nästan det. Ett. Det är inte för någonting. Nu kan jag gott så lägga det som sitt mig. Ett bara när frossen. Scheisse. Det er med, at jeg har i døstyrne i den morgen. Så må du have dem det. Jo, den kan. Og den døstyrne, at den er i den morgen. Og den er stadig.